Första snön. Pappa, titta ut! Det snöar. Ja, jag ser det. Första snön äntligen. Den kom väldigt sent i år. Sant till nästan slutet av december. Jag trodde vintern glömde oss. Vintern gillar att överraska folk. Gatan ser lugn ut nu. Snö gör allt långsamt och lugnt. Minns du tidig snö förr? Ja, när du var barn. Vi byggde snögubbar varje år. Och drack varmt te efter promenader. Jag saknar de enkla dagarna. Vi kan skapa nya minnen nu. Kanske en promenad senare ikväll. Bra idé. Med varma jackor. Luften blir frisk. Och staden blir tyst. Snö ändrar stämningen. Det känns som riktig vinter. Jag känner mig glad utan anledning. Små saker ger stor glädje. Ska vi planera en helgutflykt? Ja, kanske till parken. Jag vill ha bilder med snö. Låt oss njuta av stunden först. Du har rätt. Det här känns speciellt. Vintern har verkligen börjat. Sen på grund av snö. God morgon. Förlåt att jag är sen. God morgon. Du är sen idag. Ja, det snöade mycket. Vägarna är långsamma igen. Ja, bussarna stannade många gånger. Du kunde ha gått tidigare. Jag gick tidigt idag. Ändå sen ser jag. Jag gjorde mitt bästa, verkligen. Snön gör staden galen. Bilar rör sig som sköldpaddor. Jag såg det från mitt fönster. Folk går också väldigt långsamt. Vintern visar ingen nåd. Mina skor är fulla av snö. Sätt dig och värm dig. Tack, det hjälper. Kom många sent? Ja, nästan alla. Då är det inte bara du. Det känns bättre att höra. Nästa gång, skicka ett meddelande. Det ska jag lovar. Jobbet kan vänta ibland. Jag börjar nu direkt. Ta det lugnt och fokusera. Tack för förståelsen. Inga problem. Låt oss arbeta lugnt. Köpa vinterkläder. Prova den här jackan, tack. Den känns stor, mamma. Den ska vara varm, inte tight. Ärmarna är långa. Det är bra på vintern. Jag gillar färgen. Den är blå. Blått passar dig fint. Är den dyr? Den är okej, inte så dyr. Kan jag röra armarna? Ja, rör dig och snurra runt. Jag kan springa i den. Bra. Du behöver vara bekväm. Vad sägs om en halsduk? Låt oss välja en varm. Den här röda halsduken är mjuk. Prova den runt halsen. Den är mysig och skön. Nu vantar. Dina händer blir kalla.
De här vantarna har stjärnor. Stjärnor är roliga och fina. Kan vi köpa dem? Ja, de passar till jackan. Nu känns det som vinter. Vintern kommer snabbt. Är vi klara med shoppingen? Nästan. Vi behöver vinterstövlar. Yay! Låt oss hitta skor nu. Väldigt kall morgon. Wow, det är väldigt kallt idag. Ja, mitt ansikte känns redan fruset. Hade du en varm halsduk? Ja, men det blåser mycket. Jag borde ha tjockare vantar. Jag sa det i morse. Du hade rätt som alltid. Gatan ser vit och lugn ut. Vintern är på allvar idag. Min andedräkt ser ut som rök. Min med. Det känns som en film. Låt oss gå snabbare. Eller springa lite. Ja, det kan värma oss. 1, 2, 3, nu. Okej, men inte för fort. Mina ben känns varmare nu. Mina med. Det hjälper mycket. Jag ser ett litet café där framme. Varmt kaffe låter perfekt. Och kanske något sött. Ja, vintern behöver socker. Låt oss gå in snart. Mina händer behöver värme. Vi hann precis. Den här doften av kaffe är underbar. Kall morgon, varmt slut. Ja, nu känns dagen bra. Halkig väg. Ursäkta, var försiktig här. Oj då, är det väldigt halt? Ja, det är på vägen. Tack för att du sa det, unga dam. Det är lätt att halka här. Jag känner redan isen under skorna. Ta små steg, tack. Som en pingvin, eller hur? Ja, precis som en pingvin. Jag gillar det rådet. Vill du ta min arm som stöd? Det vore väldigt snällt. Håll här, det är säkrare. Tack. Vintern är lurig. Ja, vägen ser lugn ut men den är det inte. Is gillar att överraska folk. Det är väldigt sant. Jag går långsammare nu. Det är ju bästa sättet. Du är väldigt hjälpsam idag. Jag är glad att jag såg dig. Vi hjälper varandra, eller hur? Ja, alltid på vintern. Trottoaren är bättre här. Ja, ingen is nu. Vi klarade oss säkert. Jag är glad att du mår bra. Tack igen. Ha en varm dag. Förbereda bilen för vintern. Pappa, vintern kommer tidigt i år. Ja, och bilen behöver vinterdäck nu. Jag har fortfarande sommardäck. Det kan vara farligt på is och snö. Jag vet. Jag visste bara inte när jag skulle byta. När morgnarna blir kalla är det dags. Är vinterdäck verkligen så viktiga? Ja, de gör att bilen bromsar bättre. Jag oroar mig för att köra på isiga vägar.
Bra däck ger bättre kontroll. Ska jag kolla bromsarna också? Ja, kolla alltid bromsarna före vintern. Hur är det med batteriet i kyla? Kyla gör batterier svagare. Så kolla det. Det tänkte jag inte på. Vintern kräver extra omsorg för bilar. Behöver jag spolarvätska för vintern? Ja. Sommarvätska kan frysa. Det är mycket att komma ihåg. Gör en liten lista. Följ den steg för steg. Det låter smart och enkelt. Säkerhet är viktigare än fart. Jag vill köra säkert i vinter. Då tänker du rätt. Jag byter däcken den här veckan. Bra val. Det gör mig lugn. Tack för alla råd. Varsågod. Nu är du redo för vintern. Varmt te med ingefära och honung. Det är väldigt kallt ute ikväll. Ja, vintern känns stark idag. Jag gjorde varmt te med ingefära. Det luktar varmt och gott. Jag lade också i lite honung. Honung gör allt bättre. Prova en liten klunk först. Och det värmer händerna redan. Ingefära är stark men bra. Jag gillar den mjuka söta smaken. Det hjälper kroppen att slappna av. Och det hjälper humöret också. Låt oss sitta vid fönstret. Snön ser lugn och stilla ut. Det här teet känns som tröst. Ja, som en varm filt. Vill du ha mer honung? Bara lite till. Varsågod, lite försiktigt. Tack, det är perfekt. Ingen stress alls ikväll. Vi kan njuta av lugnet. Vinterkvällar är speciella. De gör människor närmare. Jag känner mig lugn och trygg. Jag med. Väldigt rofyllt. Låt oss dricka upp vårt te. Ja, den här stunden räcker. Vinterförkylning. Jag mår inte så bra idag. Du ser trött och blek ut. Jag har lite ont i huvudet. Det låter som en förkylning. Jag fryser också inuti. Sätt dig. Låt mig hjälpa dig. Tack. Jag känner mig svag. Jag ska ta din temperatur nu. Okej. Jag hoppas den inte är hög. Var stilla en stund, tack. Jag gillar inte att vara sjuk. Ingen gillar det. Men det händer. Är det illa? Den är lite hög, men inte farlig. Det är skönt att höra. Jag gör varmt te åt dig. Med citron, tack. Ja, och lite honung också. Det låter väldigt gott. Du behöver värme och vila. Jag jobbade för mycket den här veckan. Din kropp ber om en paus. Du har nog rätt. Drick långsamt och slappna av. Jag känner mig redan lugnare. Efter teet ska du sova. Jag ställer in mina planer idag. Det är ett bra beslut. Tack för att du tar hand om mig. Vila nummer 1.
Imorgon blir det bättre. Snö på gården. Titta ut. Gården är full av snö. Ja, det snöade hela natten. Vi måste skotta idag. Jag håller med. Gången är inte säker. Jag kan ta snöskyfeln. Och jag kan hjälpa dig lite. Tack. Det går snabbare då. Snön ser tung ut. Ja, men luften är frisk. Har du kollat vädret? Det blir kallt men soligt. Det låter bra för arbete. Jag börjar vid grinden. Jag skottar vid trappan. Ta på dig varma handskar. Det ska jag. Jag vill inte ha kalla händer. Vi ska röra oss långsamt. Ja, ingen stress på is. Att jobba tillsammans känns lättare. Och roligare också. Vi kan bli klara snabbt. Sen dricker vi varmt te. Det är en bra plan. Gården ser redan bättre ut. Ja, vårt arbete hjälper mycket. Tack för att du gör den tunga delen. Tack för att du hjälper mig. Tillsammans är vintern lättare. För mycket vinterkläder. Jag är redo att gå ut nu. Är du säker? Du ser väldigt stor ut. Det är väldigt kallt idag. Jag behöver lager. Lager. Du har på dig ett berg. Det här är bara min första tröja. Första. Jag har redan tappat räkningen. Kall luft är farlig. Du ser ut som en vinterastronaut. Astronauter är varma och säkra. Men de rör sig väldigt långsamt. Jag kan röra mig. Titta. Du går som en robot. Robotar fryser inte. Du har också 2 halsdukar. En för halsen, en för stil. Stilen funkar inte just nu. Jag tar på mig en jacka till. Snälla sluta. Du är rund. Rund betyder skyddad. Kan du böja armarna? Lite. Tillräckligt för seger. Hur ska du öppna dörren? Jag trycker upp den med mod. Du kommer ramla som en snögubbe. En stark snögubbe. Okej. Modiga vinterhjälte. Nu är frosten rädd för mig. Eller skrattar väldigt mycket.